Ja, nu har jag varit runt till en del ekobyar, främst Dalarna och Värmland. Och västkusten också. Och jag är imponerad av drivkraften bakom flera av dem. Jag tänker särskilt på Johan Erle och som jag säger, liksom finansierar alla omkostnaderna för de som bor där. Men han gör det för att han är så tvärsäker på att en dag kommer det här att bli lönsamt för allihop som bor där. Och det kommer det säkert att bli. Han kommer inte ge upp. Och också Roxendal i Garpenberg. Där. Det var ju intressant. Också en samma skrot och korn som Johan som bara är tvärsäker på sin sak och kör. Och har en enorm drivkraft i det. Och alltså, han lyckas ju också med det. Och inspirerar väldigt många unga i att... Jag kan inte låta bli att titta på den där vyn. Den är så vacker. Helt fantastiskt. Jag blir lite distraherad faktiskt. Ja, i alla fall Johan Roxen... Nej, nu blandar jag ihop dem. David Roxen då. Han inspirerar många unga och... Jag vet inte om han så mycket inspirerar mig. Men det är inte riktigt så jag vill ha det. Men det finns ju mycket att hämta där. Så är det ju. Det finns mycket som är... Men det är väldigt hardcore. Så är det ju förstås. Sen var det kul också att möta Skär Kjell och Gunnar Bäck i Tanum. Som har de byggde den där byn för 30 år sedan. Och det gav också perspektiv att möta han som har funnits så länge. Och kunde berätta då om ja, hur det precis var så där i början. Med de där starka visionärerna som var så drivna och hade sina tydliga idéer. Om hur det skulle vara att byggas upp. Och det var lite obekväm stämning och sådär. Men så, hur som helst, det blev ju bra. De tog sig igenom det, även om de inte hade som Rebecca har talade om, Olivegren, att man måste liksom bestämma ett koncept för att hantera alla starka viljor med till exempel då, sharing, alltså cirkelsamtal eller... Och en gång i veckan. Och det höll ju Johan på med. Det där har ju han snappat upp. Och det är kanske någonting som David Roxendal har att lära sig av. från Johan. Men å andra sidan så berättade ju då Gunnar Bäck att men de där starka visionärerna, de lugnar ju ner sig. Det kommer ju in annat i livet. Så att efter några år så är det ju en lite lugnare stämning i byn. Men så är det väl allt jämt man bygger byar. Det spelar ingen roll bara för att det är en ekoby. Utan det är väl det här. Hur hårt ska man gå in för att göra det självförsörjande? Alltså energin, bli självförsörjande på den. Det är ju mer en teknisk fråga. Sen har jag förstått det här med avloppshanteringen. Om man inte går på kommunal. Det krävs en arbetsinsats som alla måste vara med på och dela på. För att få ett slutet system för det. Det förstod jag ju när jag talade med Lisa Fröber på Bysjöstrands ekoby i Ludvika. Det hade de planer på. Men sen då det här med odlingar. Alltså, jag blir inte klok på hur mycket tid tar det egentligen. Det är ju så, ingen kan ju riktigt svara på det. Och vad krävs och hur många personer krävs det för att försörja odlingar för liksom 100 personer? Bara för att få ett räkneexempel. Det där är jag inte riktigt klar över. Men jag tänker som de första jag träffade, Olle och Lisa i Molkom, Roums handelsträdgård. De har ju ändå, vad är det, 50 betalande andels... köpare av grönsaker och det är de två som driver det där. Så jag menar, då går det ju att få till någon form av matematisk variabel på det där. Det är det jag skulle vilja hitta i alla fall. För någonstans, jag menar, jag kan bara utgå för mig själv. Jag skulle vilja ha ett boende där jag kan äta maten som växer i min trädgård och
Och jag förstår också den där byteshandeln är viktig också för de som håller på och odlar så här intensivt. Att man överproducerar någonting för att kunna handla med det och byta till någonting annat. Så att man kan inte bygga en by, man får liksom bygga sektioner av byar som tillsammans bildar en by. Där man, de olika sektionerna fokuserar på olika saker för att hjälpa varandra. Och så att det helt klart går vi mot ett ökat samarbete och ett ökat engagemang. Och ja, det var ju också tankeväckande som övertygande de här killarna var i Furudal som tyckte att men vadå, bo i stan och ha en tjäna mellan 45-60 tusen i månaden. Då är det bättre att flytta ut dit, ut i skogen och bara behöva tjäna mellan 5 och 10 tusen i månaden för att alla kostnader är redan försörjda av gården. Och det är klart, om inte inkomsterna är mer attraherande än så, utan livet består i att få ägna sin tid åt sin gård och sin egen försörjning, glädjen ligger där, då kan man ju producera hur mycket mat som helst. Och där vill ju inte alla ställa sig bakom samma, vad ska man säga, liksom, alla vill ju inte dela den insatsen, utan det är olika vad man vill göra. Så att på något sätt tänker jag att det är de som vill ägna sig mer åt utåtriktad verksamhet och tjäna mer pengar, och de får väl då betala för sig mer än de som är beredda att jobba mycket mindre externt men mycket mer på gården. Det där fungerar alldeles säkert, men frågan är hur ser variablerna ut, och det ska jag försöka se om det här kan mynna ut i någonting. Och det här bygger nog mycket på teknologi och uppvärmda växthus, och hur mycket hjälp kan man få av att ändra liksom inomhusklimatet i växthusen och så vidare. Det får bli en senare fråga. Jag har en hel del spännande besök framför mig nu faktiskt i Norge också, som jag ska åka in i. Så det ser jag väldigt fram emot. Mycket intressant. Och så ska jag försöka träffa mer kunniga människor inom cirkelekonomi och så vidare. Jag är novis. Lite grann fattar jag. Det finns väldigt mycket att lära sig. Alltså, verkligen. Oerhört intressant.